Energiomställningen handlar både om teknik och beteende. Men det som fungerar på ett ställe fungerar inte nödvändigtvis på ett annat. Därför försöker forskarna hitta nya lösningar på plats tillsammans med lokalbefolkningen. Vi har ett antal olika forskningsprojekt som handlar om hur privatpersoner eller lokalsamhällen på olika sätt kommer med i energiomställningsprocesser eller i energiprojekt. Alltså energiomställningen är ju en stor fråga och det är det vi vill jobba med, samhällets energiomställning. Men vi vill ju då jobba med det på lokal nivå. Så hur kan vi komma fram till en omställning som passar människor i deras vardag? Hur kan vi få folk att engagera sig i den här processen som kanske är då vår generations största samhällsbyggnadsprojekt? Vi jobbar väldigt mycket i samverkan med lokalsamhälle, så vi är väldigt nära processer med olika energiprojekt som har startats i lokalsamhällen. Och då studerar vi hur de organiserar sig, hur man engagerar folk, vilka hinder och barriärer man stöter på, vilken typ av stöd man behöver. Så att vi följer till exempel hur en kommun på fastlandet här, Åtvidaberg, ska bygga en solenergipark på ett företagscentrum. One other example, we study different transport solutions for Gotland from a sustainability perspective. Public transportation is usually the first option, but how can we get people to go to places where there is no public transport and in the most environmentally friendly way? And if there is some kind of public service available, how can we effectively combine different mobility solutions to serve people with different needs, like for example school students, pensioners and tourism? So we work with these questions to think about sustainable mobility solutions for rural areas together with our local communities. Men det är ju intressant från vår forskning med de här olika lösningarna. Vad är det för olika alternativ vi har när vi tänker energiomställning? Är det ny teknologi eller är det nya beteenden? Och då finns det ju ofta på nationell nivå att man drar upp ett tydligt mål som leder till en tydlig linje och sen kanske industrin hakar på och så blir det väldigt mycket verkstad kring de alternativen. Och de kan ibland synas väldigt tydligt på lokal nivå också, att man fortsätter på den policyn. Men det som också syns är ju alternativa sätt att göra saker och ting. Att vi får fram de här lokala alternativen som kanske är ett annat sätt att göra saker. Som då kanske inte får lika stora miljökonsekvenser. Så genom att jobba med de här lokala projekten så kan vi ju kanske hitta då nya sätt att göra energiomställning som förhoppningsvis då har en mer hållbar framtid med sig.